För att dela ut priset i kategorin bästa dokumentär vill jag nu välkomna Måns och Bill och Bull. Här ska vi vara. Tja! Jag är Måns. Och jag har blivit utsedd att liksom dela ut ett pris här. Nämligen priset för årets bästa dokumentär. Synd att det inte var årets bästa bild. Eller bull. Ja, men de nominerade är Pelle Svanslös för sin film Pelle Svanslös. Nej, han ska väl inte vara med här, va? Nej, Pelle är inte här. Han är ju inte dominerad. Vad heter det, sa du? Dominerad. Nominerad. Va? Det heter nominerad, inte det där du sa. Vad sa du? Vad sa jag? Ja, men spelar väl ingen roll vad han sa? Nu fortsätter vi här. De nominerade är Pelle Svanslös för sin film Mitt liv som mes. Trisse för sin film Mitt liv som fet. Pettersson för sin film Mitt liv som hund. Och sist men inte minst Måns för sin film Mitt liv en succé. Ja, han är bäst. Han skrev det på lappen. Vi skrev ju det där hemma. Ja, vad står ni och babblar om då? Släng hit med kuvertet och äter hela kvällen på oss. Nej, det är svårt in på oss. Jo. Fast inte för små som tur är. Ja, men ge hit kuvertet nu då. Eller det som vi fick nyss. Ja. Tick nu, babbelbyxa. Ja, nu ska vi se vem som har vunnit här. Vad är det här för någonting? Det är ju fel kuvert. Var är det riktigt någonstans? Det som du gjorde, det glömde vi. Hemma glömde vi det. Ja, men vi fick ett nytt, ja. Mm-mm. Ett jättenyttigt brev fick vi av en tant där ute. Ja, den stod där. Att jävlar! Alltså, vänta bara. Vänta bara tills vi kommer hem till skjulet. Vänta bara. Alltså jag förstår inte att man ska ha såna jävla idioter som kompisar. Ingenting fixar dem. Väldigt vad brott han fick ut nu då. Ett riktigt utbrott. Ja, skönt att bli av med honom. Ja, fet skönt. Nu kör vi. Ja. De guldbaggen nominerade för årets bästa dokumentär är... Titta på den här fyren. Den heter Cabo Villaro och ligger i Galicia, Spanien. Den motsvarar helt mina fantasier om en fyr. Och detta är den första fyren på vår långa resa runt jorden. Jag vill inte tala i termer sådär. De räckte inte till. De tog sig vatten över huvudet, för jag tycker det är lite... dömande och moraliserande. Vad får man inte döma och moralisera? All I wanted was you to love me, baby. Can't you see? Nu kommer det bli så att jag jobbar, liksom bor i mellanklasslägenhet och sådär. Eller så blir det väl så att jag kommer någonstans med min musik och är lite rik och bor liksom i ett hus där i Kalifornien. Med mina dansare och sådär. Och vinnare är, vi måste alltid göra allting tillsammans här, Bert. Min mamma hade 14 barn.